I schack kan man göra felsteg. Har du något snedsteg du har gjort? Snedsteg? Ja. En bundarna. Spela schack. Schack? Det här är inget bibliotek. Starta fotbollslag. Ja. Nej, så kan man inte göra. Livet kan vi prata om. Okej. Jag tänker att livet är som ett schackspel. Varje val har konsekvenser och möjligheter. Jag måste tänka noga, planera framåt och ibland offra något för att nå större mål. Något som jag inte alltid varit bra på. Jag har tagit många snedsteg i livet. Ofta för att jag inte tänkt strategiskt eller långsiktigt. 1 steg fram och 2 steg bak. Jag har märkt att det är viktigt att ha tålamod, en plan B och C och D och självklart människor som kan stötta och påminna dig om att inte gå vilse eller åtminstone hjälpa dig om du råkar gå fel. Därför har jag valt ut 3 personer som jag vill utmana i schack och reflektera över deras strategier i livet. De här personerna har inspirerat mig på olika sätt med sitt engagemang och driv att hjälpa människor. Och förhoppningsvis kan de inspirera er också. Hej. Kan ni spela schack? Jag är dåligt med den. Är det någon som kan spela schack? Nej, inte här. Inte? Vill du prata då? Livet kan vi prata om. Okej. Jag hoppar in mellan er. Ja, visst. Jag tycker det är intressant att det handlar om de här stegen man tar. Och då kan jag fråga dig, vad är det bästa steget du har tagit i ditt liv, känner du? Bästa steget som jag har tagit i mitt liv? Ja. Det är en bra fråga. Det är en stor, du kan tänka lite på den. Du får också tänka om du vill. Bästa steget man har tagit i livet. Ja, bästa steget som i mitt liv att flytta till Sverige. Flytta till Sverige? Ja. Mina föräldrar kom hit 66. Jag kom igenom dem 76. 76? Ja. Hela ortens farsa, Haji, som för många är länken till det svenska samhället. Haji, eller? Ja, välkommen. Tack så mycket. Liban heter jag. Ja, tack. Vad gör du? Sitter du här och vaktar Ja, orten? det är fint dök och alla lugna och vi hoppas att det är spännande med solen och många barn som springer och folk handlar och det är bra. Han bjuder in mig på skolan han har varit med och startat. För enligt Haji är det första steget i livet det viktigaste. Vi kan gå in och ta en kopp kaffe. Det låter jättebra. Det är supervarmt här i solen. Ja. Du sa att du gillade inte schack förut. Ja, lite behövs tålamod. Ja. Du kan lägga de här bönderna Okej. längst fram så här i rad. Den bundarna. Mycket av det arbete du gör är ju väldigt taktiskt, det är väldigt långsamt. Man behöver tålamod. Ja. Den krisen som vi ser nu, de människor som bor här i området, de har en sak som är deras styrka. De är överlevare. Många av oss är överlevare. Vi hade fått stryk i våra hemland kanske, från olika delar av världen. Vi kom hit, började om nya livet. Det är inte lätt, men nu börjar bra för våra barn. Det viktiga är att man visar att man bryr sig om dem. Du har ju varit engagerad i de här frågorna väldigt länge. Vad var det som fick dig att ta första steget in i föreningslivet? Jag kunde inte sitta stilla och titta bara. Jag sa, den lilla som du kan bedra, du måste göra. Därför det är styrka i mig. Men att sitta, även nu jag är pensionerad. Jag är pension. Men den här igången då? Ja, 70 år. Men att jag stannar hemma och sova eller göra andra saker, jag känner det är dåligt och kroppen och så. Men när jag är aktiv, nattvandrar, varje fredag, jag nattvandrar med mammor och pappor som finns runt. Nu är sommaren, vi får flera gånger om vecka, kanske vi går runt. Bara träffa, man mår bra, bara att man umgås med andra.
träffa ungdomar på gatan. Ge energi, styrka. Det är tydligt att Haji brinner för våra barn, för utbildning och vill skapa bra förutsättningar. Kan du spela? Vill du möta mig? Vem är bäst på schack? Är du bäst? Jag bäst. Liban. Liban i hatten. I schack kan man göra felsteg. Har du något snedsteg du har gjort i livet som du har tagit dig vidare från? Snedsteg? Ja. Nej. Oj, big Innan man tar ett steg man måste tänka om man gör rätt steg. Ja. Först tänka och sen göra. Om man inte vet då? Om man inte vet då får man fråga någon som vet. Vad tycker du, Nor? Ska jag börja med den eller den? Får jag hjälpa mamma? Med den. 1 steg eller 2 steg? 2 steg. Vilka frågade du om råd när du var liten? Eller nu kanske också? Jag hade mina föräldrar. Vi pratade mycket om det. Du är proffs? Ja, proffs. Säger man vad? Hej. Du spelar så snabbt. Du har redan tagit 2 av mina. Nu är jag på väg mot Solna till en kampsportshall. Jag vet inte vad jag ska vänta mig, men det lär bli intressant. Hallå Viktor. Tja, hur är läget? Det är bra. Liban heter jag. Man tackar. Jag heter Viktor. Vad gör du här? Spela schack. Schack? Redo? Det här är inget bibliotek. Eller Kungsträdgården där man spelar schack. Kom, jag ska visa dig en sak. Ta dig klockan. Ska jag med den här då? Kom, nej. Lägg ner den här. Upp med händerna. Du ska alltid skydda ansiktet. Så ja. Där, ser du? Förstår du? Ja, bra. Upp. Oh. Hoppa. Okej. Schackmatt Viktor. Viktor är inte bara bra i ringen. Han är otrolig på att möta människor och har en historia full av utmaningar. Efter att ha läst hans bok vill jag höra mer om hur han hanterade sina snedsteg och tog sig dit han är idag. Jag var lite vilse i vad jag var bra på. Det fanns ingenting specifikt som jag kunde säga att det här är min grej. När man tittar på min familj, min pappa var alkoholist och drack. Alla de här sakerna som hände mig som barn och det arvet jag fick från min pappa, det gjorde att det var lättare för mig att ta droger. Så när jag hittade droger, det blev så här. Det blev som en... Jag har sagt i boken det att när första gången jag tar min huvuddrog, heroin, det är som hela universum ger mig en stor varm kram. Jag började den 14 februari 1994. Jag slutade i februari 2014. Oj, det är mycket. Hur många år? 20? Det är exakt 20 år. Finns det några sammanhang då som du har typ vänt dig till för att ta dig ur det här missbruket eller alla de här problemen? Och så här få hålla dig borta från det efteråt? Träning, relationer, men också att du gör ett arbete som du känner är värdefullt för dig och för andra, men framförallt för dig själv. Och så såklart familj. Familj är jätteviktigt. Trots Viktors alla motgångar har han aldrig gett upp. Och ju mer jag tänker på det känns just det som det viktigaste vi kan lära oss i livet. Det leder mig hem till Tensta, till en av våra lokala eldsjälar, Sumeya, som är en drivande kraft i föreningslivet för unga flickor i området. Jag har hört att hon är grym på att spela fotboll också. Ska vi upp och spela fotboll? Let's go. Vad sa du? Du var uppvuxen i Hjulsta. Hjulsta? Ja, men nu bor jag i Rinkeby. Kanske kontroversiell fråga. Skulle du säga Hjulsta tillhör Tensta? Ja. Du ser det? Jag måste tyvärr säga det faktiskt. Det är för litet alltså, för att det ska kunna vara så här, en egen ort. Vi är en del av Tensta. Har ni en pizzeria? Ja. Och en butik. Och en butik. Men du har en förening. Berätta lite om den.
Vi har till exempel tjejkvällar, vi har spontanfotboll, vi har olika aktiviteter, vi har läger, vi har grillningar. Så vi försöker skapa olika sammanhang där tjejer är i fokus typ, för att stärka dem. Kul. Är det något du känt att du saknat när du var yngre? Ja, typ? jag skulle nog säga det faktiskt. Ja. Vad var det som fick dig att starta? Du kanske inte var själv? Vad var inspirationen bakom det? Nej, men inspirationen kom nog från att killar hade ganska mycket de kunde göra på fritiden. Och det var inte så mycket som lades ner hos tjejerna. Och då tänkte vi, vad kan vi göra för att ändra på det lite grann? Alltså jag har försökt lära mig. Nej! Vänta. Nej! Jag såg inte den. Kollar ni på EM? EM, ja. Det går jättebra nu. Turkiet, ni vann. Vi är hur dåligt. Nej, men ni gick vidare. Vi spelar katastrof. Jag lovar. Är det slut? Något slut, normalt. Tack så mycket. Klassik. Nej, det var jättebra. Du lurade mig. Ni håller på att förlora ändå, fast det var 10. Precis. Tack så mycket. Turkiet, de spelar WhatsApp-fotboll. De är jättedåliga. Hur skulle du säga att dina personliga erfarenheter format ditt sätt att arbeta med föreningen? Jag har lärt mig att unga behöver någon som tror på en. Och som pushar dem till framtiden, för att många är rädda för hur det kommer se ut i framtiden. Så vad skulle du säga är ditt nästa steg då? Mitt nästa steg, jag skulle nog säga att det är att skapa ett tjejfotbollslag. Ett tjejfotbollslag? Ja, med vår förening. För unga eller vuxna? För unga. För unga? Så du får inte spela? Nej, jag får inte spela. Coach? Jag får vara coach, exakt. Coach. Kommer de heta Tensta-flickorna? Ja, det ska de heta. Skitbra namn. Det blev varmt. Ja, skitbra. Det har blivit tydligt att framgång bygger på samarbete och att det behövs människor runt omkring som vill hjälpa en att lyckas. Vi har en afrikansk språk som säger att uppfostra en barn behöver en hel by. Vi behöver flera vuxna runt om barnen. Även om det känns svårt är det aldrig omöjligt. Det finns någonting som kallas för maskrosbarn. Maskrosbarn är precis som det låter. Det är som en maskros som växer upp ur asfalten mot alla odds. Du måste vara den förändring du vill se hos andra. Vi behöver bryta det här mönstret av att tjejer inte tar för sig och tar sig till föreningar eller andra ställen.